hållet. Ja. Akta Roche, akta Roche. Där med, ja. Mm. Akta Roche. Antingen så går man höger där eller så går man rakt fram. Jag går höger. Ja. Jag går fram fraset. Där finns det en dörr, så se till när du går igenom den så går vi ut här. Nu, så. Nu, här, nu, bara, nu. Go, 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 go. En tryck. Håll till på sig. Höger där bomben. Där dog jag. Och är plant? Plant, plant, plant. Vänta. Kommer tre. Jättemånga. Där har ni. Fick inte löpa dem. Rädda oss liksom. Vi kör till jävla alla, alla kills. Mm-hmm. Oh! Men det är han som är. Oj, oj, oj. Ace. GG-report, Martin. Kör samma igen.